Oh, der braucht auch ganz Biene, der hängt zu doll, ey. Nej, det är lugnt. Ni kan kolla på intro medan jag ska bara typ där. Så. Bang! Så, välkomna hörni till en ny torsdagsvlogg. Eller tjenare, eller vad ni nu vill. Men hörni, torsdagsvlogg. Jag tror inte att det är en torsdag idag. Idag är det en lördag. Så, välkomna till en ny vlogg helt enkelt. Varför kommer det bara vlogs? Det är min första reaktion och säkert är det är så att mitt Fraps funkar inga så jag kan, det, Fraps det är det jag rekordar med. Det är det jag rekordar mina videos med. Och det funkar inga just nu eftersom jag spelar, när jag börjar spela in så kör jag kanske i 60-90 fps och sen så går det upp till 120. Är det där en stund. Sen går det ner till 18 fps. Och det går inte att spela i 18 FPS för det laggar alldeles för mycket. Så jag kommer spela in med ett program som heter OBS. Det brukar spela in mina G-mod-videos med. Det har inte kommit upp G-mod, det ska också ta upp sen. Men så jag kommer spela med det. Det kommer vara lite sämre kvalitet då. Jag tror att jag ska köpa ett nytt recordingsprogram som heter Action. Ett otroligt bra recordingsprogram, jag tror faktiskt att jag kommer göra det. Men det kommer vara lite sämre kvalitet. Så ni, ja, sorry för det. Men det kommer kanske vara i en vecka, tror jag. En, två veckor någonting. Men det kommer i alla fall upp video. Så jag hoppas ni tycker om det. Och den andra saken hörni, det är att nu kommer jag ladda upp varannan dag. Jag har varit lat nu, jag har kommit upp så här kanske. Jag har varit tre, fyra dagars mellanrum och, men nu ska det komma upp varannan dag videos och det ska bara göra det. Om det inte gör det så har jag antingen varit borta och absolut inte hunnit, eller att jag typ varit sjuk eller någonting, men jag är inte sjuk alls och ja. Och hörni, tredje saken är 800 prenumeranter. 800 pers sitter och tittar på mig. Det är sjukt enligt mig. Jag tack så himla mycket för att jag vet inte. Alltså ni är underbara liksom. Det kommer in folk här på två månader har vi fått 200 subs. Det är galet och jag vill tacka er så sjukt mycket. Tacka varenda en av er som stöttar mig, gillar mina videos, kommenterar mina videos, tittar på dem och allt sånt där. Så tack så mycket och vi är 200 från 1000. Det är liksom mitt mål, det har varit mitt mål hela tiden. Det kommer vara helt sjukt att nå. Det är liksom en dröm för mig att nå det. Det är så gott som det. För jag vill nå 1000 sen jag startade med YouTube typ. Så det liksom har varit mitt mål. Och att se att så många kommer in och liksom tycker om det jag gör, det är bara helt awesome. Och det här är mitt hår. Jag blir Pippi Långstrump när jag har långt hår. Så. Men hörni, tack så mycket för det. Och ja. Ja, jag har inga ord. Tack så mycket. Det kommer komma en special vid 1000 subs. Om vi når det. Men det tror jag, hoppas i alla fall. Jag vill bara tacka er ännu en gång. Jag kommer ha en riktigt stor Q&A vid 900 tror jag. Och så kommer jag ha en riktig special på 1000. Så ja. Ja, det blir nice. Och hörni, så kommer jag ta upp lite det här. Jag har fått lite förfrågningar. Lidde, varför spelar du bara Minecraft? Det är min Minecraft-kanal som sagt. Jag har bara en kanal. Eller jag har en FIFA-kanal också. Men jag är inte riktigt aktiv på den längre. Men jag ska nog börja ladda upp det här snart också. Men G-mod-videos kommer det att komma. Här under sommaren har så många kompisar varit ut och rest och sånt. Till och med jag har varit ut med husbilen ju. I juli, kommer ni ihåg. Så, men G-mod-videos kommer komma hit mot hösten. Det har varit lite break från det, men det kommer komma. Så G-mod på kanalen kommer komma inom kort helt enkelt. Och skolan börjar ju snart, så usch, det tar vi inte ens upp. Det skiter vi. Så ja, men hörni, jag tror det var allt för idag. Tack så mycket för 800 subs. Tack för er tålamod. Tack för att ni liksom stöttar mig. Tack för allt. Och nu ska jag gå och spela in en video tills i övermorgon. Så ni får ha det bäst och stay awesome and here's the brofis. Nej, jag skojar, men hörni,
Vi gör den här hälsningen igen. Lidde out. Peace and ha det bäst. Och ja, vi hörs.